Ja, som ni ser så är jag ju nu på en båt. Ja, på en kryssning. På Cinderella med en kompis här. Hej hej till publiken! Och här är jag. Hej hej! Ja, och vi ska dansa. Ja, vilka var det nu som spelade? Det var Per Håkans. Vilka var det mer? Chiquita. Chiquita var det. Och sen så sa du ju Östen med rösten. Östen med rösten också. Ja, Östen med resten med heter han. rösten, ja, självklart. För de har ju röst också i och för sig. Och sen så var det väl Tony Irving. Tony Irving ska ha lite dansskola för oss också. Vad trevligt. Det kommer bli bra. Ja, du hör ju, vi har ju redan börjat skratta här. Ja, nej, men så hörni. Vi synes om ett tag igen. Vi får väl filma lite när vi dansar på något sätt. Ja, det löser sig.